avblåsning istället. Det är Pereira som kan lyfta upp den mot från vänsterkanten. Och så en lyftning då ifrån Chanko mot båt. In i boxen finns nu Felic. Bollen mot Sale. Och så undan av Gustafsson. Och sen var inte riktigt vaken där. Hemmelainen. Bräller med bollen. Och då kan det bli läge istället för Morant som gör sitt första mål i Syrianska. George Morant spelar sin första match från start i Syrianska och tackar för förtroendet med sitt första mål. Och hemmapubliken exploderar. Han har gjort mål i allsvenskan förr, men alltså första gången i Syrianska. Här ser ni upprinnelsen. Det är Hemmelainen som inte riktigt har koll bakom ryggen. Han får den bollen ifrån Gustafsson. Och så kommer lyftningen ifrån Felic. Kampen mellan Gustafsson och Morad. Den vinner Morad och så kan han bara trycka in bollen då. Eller lyfta in bollen rättare sagt bredvid Tommy Vaiho. 1-0 för hemmalaget. Halvtimmen lite drygt. Det blir en inåtskruvad. En liten lyftning. Miller ute. Fått ett tag i den. Hemmelainen i stolpen! Och undan av Chanko. Hemmelainen i stolpen. Och så blir det mål! Och vart kommer det målet ifrån? En lyftning ifrån Nyman Mikkelsen som jag skulle till att döma ut, men den där missbedömer Dwayne Miller helt och hållet. Och stöter den i egen ribba och sen i mål av Erik Keen som är framme och gör sitt sjätte allsvenska mål. Så är det. Sitt sjätte allsvenska mål för säsongen ska jag tillägga. Han har ju några säsonger i både Gais och Elfsborg bakom sig. Men sjätte i Djurgårdströjan efter en... vad som såg ut att vara en misslyckad lyftning ifrån Nyman Mikkelsen. Men Miller ska ju bara stöta den över ribban såklart. Han försöker greppa den och sen hoppar han in i den egna ribban. Och då var det utjämnat 1-1. Och den där får du ta på dig, Wayne Miller.